Får jag bli lite personlig? Jag är av judisk börd, som du säkert vet. Och mina föräldrar kom hit efter kriget. Jag är född och uppvuxen här. Tillhör jag den svenska nationen? Vad tycker du själv? Jag frågar dig. Nej, alltså, det kan inte... Jag kan inte se att man kan vara svensk, att tillhöra den svenska nationen, utan man kan vara svensk medborgare. Man kan inte vara svensk om man inte har något släktskap till den svenska folkgruppen. Så kan man gärna inte vara svensk, men du kan vara svensk medborgare, vilket jag utgår från att du är. Så det här är scenen då, som här bakom ska det vara. Mm, framför handelsboden. Ja, och det tycker vi är en jättebra plats, och just själva Stortorget. Det här, just den här inramningen med de här gamla husen, jag tycker att det är en jättefin plats. Så varför har ni bett mig hålla det här talet då? Du är en bra person, du är en duktig journalist, men sen vet jag också att du har bott i Södertälje de 12 första åren av ditt liv. Och jag tror att du skulle kunna dra en massa människor hit i berget också, tror jag. Och så ser jag inte helt svensk ut heller. Kan det vara någon poäng i sammanhanget? Så har jag aldrig tänkt. Fast andra tänker kanske. Tänker jag. Mera nu faktiskt än förr. Nu när det finns en poäng i att understryka att alla svenskar inte är blonda och blåögda. Att det inte längre så lätt går att se med blotta ögat vem som är svensk och vem som inte är det. Ja, då frågan om nation och svenskhet kanske handlar om att spana efter en tid som redan flytt. Tidigare höll vi till i Stadsparken, men jag tycker att det här på något sätt visar Södertäljes gamla själ. Och vi tror också att det här kan vara något som om vi kan samla Södertäljebor av alla nationaliteter här, av olika ursprung alltså, då kanske vi kan få många som kommer hit, för vi måste hitta det som enar Södertäljeborna. 6 juni sluter man upp kring nationalsymbolen och tågar upp till idrottsparken. Jag flyttade från Södertälje 1961. Från vad som onekligen var en annan stad, i ett annat land. Ett Sverige som knappast behövde någon nationaldag för att man skulle bli påmind om vad Sverige var. Och vad Sverige inte var. Det behövde inte sägas. Det syntes och hördes. Det var ju självklart vem som hörde hemma här och vem som inte gjorde det. Så det är alltså här jag ska tala, på Tore Kjellberget. På en plats inrättad för att minna om det gamla Södertälje. Men vad sa man då om nationen? Och vad kan man säga idag? Täljebygden 1946. Så här firar de nationaldagen. Hette inte nationaldagen då, det hette sommarfesten. Sommarfesten på Tore Kjellberget. Och ja, där ser man, det är det huset där. Det är... Ja, så här sa talaren då. Ingen normalt funtad människa är internationell, till det fordras att hjärtat är med därvid lag. Och våra hjärtan är för små att rymma 5 världsdelar. Vi knytas med blodets band till det förgångna och därmed också till vår hembygd, som minner om våra egna förfäder i en 1000-årig stam som bott här. Ja, så där skulle man ju inte kunna säga idag, precis. Och så där kunde man väl egentligen inte säga då heller, juni 1945. Efter ett krig som hade krävt miljoner dödsoffer på nationalismens altare. Så uppdraget, fattar jag det, det är att säga något som kan bidra till att ena en stad som idag har 83 000 invånare, av vilka 40% har så kallad utländsk bakgrund.
av vilka 10 000 har kommit de senaste 10 åren, av vilka 8 000 är nyanlända flyktingar från Irak. Det senaste blir mycket påtagligt när jag går omkring på Storgatan och gör bildanteckningar med en liten videokamera. Nu ska jag köra. Arabiska. No speak Swedish? Swedish. Where are you from? Arabiska. Arabiska. Salam alaikum. Alaikum assalam. From Iraq? Iraq. Iraq. Baghdad. Baghdad. And you sell varmkorv? Nej, my friend. Ah, it's your friend. Yeah. Are you also from Iraq? In Iraq. Which year you come here? One year, 4 months. Okay. From Baghdad? From Baghdad, yeah. We go to learn Swedish, svenska, SFI? Yeah. You go? Yeah. Say nothing på svenska. Skolan Solna. You stay here, you want to stay here, you want to live in Södertälje? Yeah. Live in Södertälje, Så ser det ut i den här stan. Där det inte ens är säkert att de som nu ska göra svenskar av de nya flyktingarna själva alltid betraktas som svenskar. Men efter allt, så det är det, mitt hem. Det är mitt hem, så känner jag också. De förstår väl att man har växt upp här i Sverige och har svenska värderingar och sådär, men att de vill, ja, folk vill ändå veta vilket land kommer du ifrån. Alltså, för jag ser ju inte svensk ut någonstans. Så det är andra frågan du får i stort sett varje gång? Ja. Vad heter du? Vilket land kommer du ifrån? Mm. Du då, Elin? Du är väl född här antar jag? Nej, jag är född i Indien. Du är född i Indien? Ja. Men du är adopterad här? Jag är adopterad. Ja. Har du problem ibland med att bli betraktad som den svensk du är? Blir det är ifrågasatt på grund av att du inte ser svensk ut? Ja, det har hänt. Absolut. Men frågan är, vad är svensk liksom? Det är väl jättesvårt att säga. Och det tänker jag att det handlar så mycket om vad man själv tycker och tänker också. Bodil! Ja, jag är född i Sverige och... Kallar du dig svensk? Nej. Det är någon som frågade, var är du ifrån? Nej, det är det inte faktiskt. Just Södertälje är dessutom en stad allt mer präglad av en ny befolkningsgrupp, assyrier/syrianer, som idag utgör 20% av befolkningen och som i Södertälje håller på att bygga sig sin egen nation. Med sin egen historia, sin egen kyrka, sina egna tv-kanaler och sitt eget språk. Det blir jätteroligt med en barn. För... De ringer från hela världen. Ja, hela världen till mig. Klaus, Berte, Hado, Play. Okej, ta ut din. Jalla, marken är inte så idag. Här finns de som kanske rent av drömmer om en annan nationaldag att fira än bara den svenska. Jag sjunger gärna med och jag verkligen känner mig rörd. Men någonstans så känner jag att jag kan få frågan, var kommer du ifrån, lille vän? Och då får jag ju känslan väldigt tydlig, men jag är kanske inte från Sverige i alla fall. Och det är kanske en annan national där du innerst inne någon gång skulle vilja fira som i en nation som inte finns. Ja, det är väl den känslan man kanske har. Men jag vet inte, när man har någonting så kanske man inte saknar det. Och när man inte har det, det är då man saknar det. Att vilja bli betraktad som svensk, men inte få bli det. Det är något jag får höra hela tiden de här dagarna. Ändå slås jag av dessa enorma ansträngningar för att få de nykomna att anpassa sig här, att bli svenskar. På Tore Kjellberget avlöser SFI-grupperna varandra den här dagen. Hej. Hej. Är det SFI-kurs? Ja, vi tittar mycket på vad saker heter. En ko, en get, en gris, ett torp. Ja. Talar ni någon svenska? Lite grann. Var är ni ifrån? Från Irak. Och du? Irak. Och du? Chile. Och du? El Salvador. Och du? Rumänska. Och du? Irak. Och du? Irak också. Och du? Irak. Och du? Irak. Okej. Ja. Mycket Irak. Och du? Från Litauen. Litauen? Ja. Ah. Hej. Ja, hej. Var är du från? Irak. Irak. Mm. Och du? Också. Irak.
Alla. Alla är från Irak. Det måste jag förstås säga något om. Den stora flyktingvågen från Irak som rör upp politiken och känslorna i stan och väcker uppmärksamhet i världen. Södertälje accepts approximately 5% of all Iraqi refugees who come to Europe. To illustrate this even more dramatically, my little town alone receives more Iraqi refugees than United States and Canada together. Is there a form of segregation where they do not be able to interact with the rest of the community? When it's coming a lot of people in a short time, then it's a problem for a small town. Det tar 7 år för en manlig flykting att bli självförsörjande efter man har fått uppehållstillstånd. 10 år för en kvinna. Och det är ändå unga människor med starka drivkrafter, välutbildade många gånger, som inte vi klarar av att få in i samhället. Vi är bättre i Södertälje än genomsnittet i Sverige, men ändå, genomsnittet i Sverige ser ut så här. 7 år. De kommer inte in därför att de är... I vårt fall kommer från Irak och är flyktingar. Och heter något konstigt och bryter på svenska. Ja. Det är så fortfarande. Det är så fortfarande. Ja, så är det här med bränderna förstås. 4 stormarknader bränns ner på en enda natt i januari. Vad ska jag säga om det? Åh, vilken förödelse. Man kunde ju tycka att det här skulle få hela stan att resa sig i något slags gemensamt uppror, men det är inte så. Själva verket är folk tysta och rädda efter det här. Det är väldigt få som vill prata om det här, speciellt affärsmän, speciellt ICA-handlare. Jag var inne här på Kringland och försökte prata med ICA-handlaren där om de här sakerna, men det är ingen som vill prata om sånt. Nej. Men hur, vad är det tecken på? Alltså, när det handlar om att prata med de som jobbar på ICA här, så skulle han säga någonting ofördelaktigt, och då är ju han rädd att det är hans affär som brinner nästa gång. Jag menar, så det är ungefär som att lägga ihop ett på ett. Så måste det vara. Jag ska alltså nationaldagstala i en stad där nästan vad som helst utlöser rykten och misstankar. Och det ska inte stickas under stol med främlingsfientlighet. I valet 2006 gick 6% av rösterna till 2 främlingsfientliga partier. Sverigedemokraterna och Nationaldemokraterna. Ja, det är bara så förfärligt. Och det är okunnighet. Och rädsla. Ja, ja, ja. Är det en stad där många är rädda? Ja, det är det. Det är många som är rädda, men de känner sig ändå inte så otrygga. Jag vet inte riktigt vad det beror på, men de bygger upp en rädsla och pratar med gemene man runt omkring i bostadsområdet och har ingen erfarenhet utav verkligheten. Och då blir de tyst. Ja, nu är vi på väg upp till Borstabergen då. Det är en ganska gammal stadsdel i Södertälje. Helt befolkad nästan nu av äldre människor, pensionärer. Och Nationaldemokraternas starkaste fäste i Södertälje och kanske i Sverige. Och de slår ju ner för att ta mobil och allt möjligt. Det är ganska farligt att gå ut på kvällarna. Ja, men inte det här området. Hur ofta är polisbilen här då? Ja, men det kanske är bra att han är här. Och när jag var barn, då gick man Storgatan upp och ner och kände alla människor. Ja, det kanske du vet också. Men nu om man går ner på stan, man känner inte någon. Jag tycker det är mycket grejer som är fel. Typ som inte är rätt. Ja, det är massor med grejer. Vill du inte gå in på? Säg nu. Nej. Det är det som är vitsen med att vara svensk, att man säger vad man tycker. Ja, men det törs ju inte vi svenskar. Det har väl vi aldrig gjort. Vi sitter i våra små stugor här uppe och talar om vad vi tycker och tänker. Och sen säger ju inte så mycket. Varför är det så? Jag vet inte.
Jag vet inte om det har med rädsla att göra eller om det är något annat. Jag vet faktiskt inte. Du vet ju att det var ju mycket skriveri om Båstadbergen för några år sedan i valen. För de fick väldigt mycket röst. Alltså så var många de här nationaldemokraterna fick mycket röst. Men tidningar och alla, de trodde att jag var någon sorts central här uppe. Och jag ringde till länstidningen och sa att jag vill inte att ni skriver någonting i tidningarna. Och varför trodde du var central då? Ja, inte någon. Det var för att jag var tunnhårig kanske, jag vet inte. Jag, inte, alltså jag kan inte förstå eftersom jag nästan uteslutande har syrianer och iraker och ja, det är inte mycket svenskar, det är mycket mindre svenskar än vad det är. Så jag kan liksom bland dina kunder alltså? Ja, just det. Det är kanske mycket som sägs bakom stängda dörrar i Södertälje. Men det är också mycket som nu sägs helt öppet. Från hundratals och tusentals svenskar. Svenska ingenjörer, svenska arbetare, svenska tjänstemän som i förening... Mitt på torget, med en vågmästarroll i stans politik. Ett parti som inte tycker att Sverige är till för alla som bor här. Välkommen till dagens fullmäktige. Ja, ett parti som inte ens vill fira nationaldagen med resten av stan. Man har försökt att göra det till någon sorts mångkulturens dag istället för att göra det till Sveriges nationaldag, eller svenska kulturen, svenska folkets dag. Ge exempel på det svenska som ni firar till skillnad från alla andra. Det är en bred sak som man inte... Det är orimligt att sitta och berätta vad svenskhet är på några få minuter. Utan vi är en folkgrupp, svenskarna. Precis som senare, eller judar, eller samer, eller vad som helst. Det finns tusentals folkgrupper. Så judar kan inte vara svenskar då, till exempel? Alltså, judar är väl en folkgrupp. Svenskar är en annan folkgrupp. De kanske kan vara svenska medborgare. Men världen består ju av olika folkgrupper. Så vad är den svenska folkgruppen då? När skapades den och vilka tillhör den? Den har ju skapats under årtusenden här i Sverige. Det är ju flera tusen år som svenskar har bott i det här landet och som vi har skaffat oss en gemensam historia. Hur lång tid det ligger lite i begreppets natur. Ja, hur lång tid talar, kan de som, låt säga vi har assyrier/syrianer ganska många i Södertälje idag, kan de bli svenskar? Jag tror att de skulle kunna bo här i tusen år utan att bli svenskar, utan problem. De har stark utan att bli svenskar? Ja, absolut. Men kan de aldrig bli svenskar då? Jag tror aldrig att den gruppen vare sig skulle vilja bli svenskar eller kommer att bli svenskar. Fyra mandat i kommunfullmäktige. Lika många som Kristdemokraterna eller Miljöpartiet eller Vänsterpartiet. Det fick Nationaldemokraterna tillsammans med Sverigedemokraterna. Finns den opinionen kvar i Södertälje? Ja, tror jag. Det är lite. Alltså, jag tror, det vet jag att det gör. Och jag kan ju säga det att jag tror inte... Vi blev tagna lite på sängen förra mandatperioden. Och på något sätt så fattade vi ändå inte riktigt att... Vi kom inte riktigt fram med vår syn på exempelvis då flyktingpolitiken. Vad vill vi? Vad tycker vi? Utan, vad tycker ni då? Alltså, jag kan väl säga då som, jag kan bara uttala mig för Moderaterna. Och visst är det så att vi har väldigt många flyktingar i och med invandrarbakgrund i Södertälje. Sa ni inte det tydligt ut i valrörelsen? Nej. Att ni också var kritiska till flyktingar? Nej, det är inte så tydligt. Det har i alla fall inte vi kanske uppfattat oss som tydliga då, men det har inte gått hem hos Södertäljeborna. Det kan det ju inte ha gjort. Men vart är det här på väg då? Om den här opinionen finns kvar? Ja. Kommer det bli en ny politisk karta? Ja, alltså, jag är helt övertygad om att vi kommer att se, som du ser, en politisk karta efter nästa val som vi inte har sett tidigare. Genom Inger och Britt och alla och Piska och Kuska och sånt. Varför måste jag ha folkdräkt? Ska jag åka på pendeltåget i folk? Till och med de gamla mångfaldsoptimisterna och kulturaktivisterna på Oktoberteatern har börjat misströsta om utvecklingen i stan. Jag känner att det finns en det kanske alltså, hos dem i Södertälje som tycker om att Södertälje ska vara mångfaldens stad. Där vi ska leva sida vid sida, olika kulturer, var vi än kommer från. Det finns kanske en besvikelse lite där att till exempel assyrierna stänger om sig. Och vill hålla sig för sig själv. Att de tar inte den utsträckta handen. Finns det en utsträckt hand då? Ja, hos vissa. Hos mig finns det ju definitivt. Och sådana som tänker som jag.
så hade vi ju liksom, vi drömde väl liksom kanske om någonting annat. Att vi skulle kunna uppnå någon slags integrerat paradis här. Du har slutat drömma nu då? Ja, nu är det praktik som gäller. Jag menar, de som drömmer om Södertälje som fanns för 50 år sedan, de måste inse att den tiden kommer inte tillbaka. Och de som har kommit hit och drömmer om att de är i ett helt annat land och en helt annan verklighet än vad de är nu. Vissa assyrierna som kanske drömmer om ett eget rike någon gång någonstans. De måste också inse att vi är här nu. Här och nu gäller att mycket lite av det som förr ansågs förena nationen längre gör det. Kyrkan och religionen gör det naturligtvis inte. Här och nu gäller att bibelläsningen vid högmässan i Svenska kyrkan inte alltid är på svenska. Är du med i Svenska kyrkan? Ja. Jag är medlem i Svenska kyrkan. Finns det många som kommer utifrån som är medlemmar i Svenska ja, kyrkan? Ja. Var kommer du ifrån? Från Irak. Irak. Från Irak. Så du är protestant då, eller? Nej, jag är katolik. Katolik? Ja, katolik. Men jag tycker om denna kyrkan, ja. Den största och i särklass mest välbesökta kyrkan i stan är inte Svenska kyrkan. Eller någon svensk kyrka överhuvudtaget. Syrisk-ortodoxa kyrkan är en mycket gammal kyrka i världen. Men i Södertälje är den ny. Det har talats mycket om islam som en främmande religion i Sverige. Men i Södertälje finns knappt någon islam. Så det är inte där det sitter. Det som eventuellt skiljer Södertäljeborna åt på nationaldagen. Vi känner som kyrkan, vi känner inte så mycket skillnad mellan vår kyrka och Svenska kyrkan. För att vi lever i ett kristet land och Svenska kyrkan är inte främmande för oss. Så var sitter det? Det där som gör att vi som samhälle hotar att glida isär. Vad var det regering och riksdag hade tänkt skulle kunna ena nationen? Vad var det vi ville markera med den nya helgdagen? Så här står det ordagrant. Det svenska språket, den svenska historien, det svenska kulturarvet och det svenska samhällssystemet utgör stora delar av den nationella identiteten. Som i en tid med ökad internationalisering förefaller bli mer och mer betydelsefull. Varför mer betydelsefull? Och för vem? När blev Sverige svenskt? Och hur? Dags för en avstickare till nationens centrum. En svensk familj i den svenskaste av miljöer. Ett museum över det svenska kulturarv som regering och riksdag ville lyfta fram med den nya nationaldagen. Pappa Kesar, mamma Saadia, barnen Nor och Oma. Och de kan och känner sitt Sverige bättre än de flesta. De vill inget hellre än att vara och bli betraktade som de svenskar de är. Men det verkar vara något som står där i vägen. Vi har pratat väldigt mycket nu när vi har barn. Det är väldigt viktigt att de betraktar sig som svenskar. Men att de har ett ursprung från ett annat liksom, land och kultur som är en viktig del. Men att de är svenskar, de är födda här. Och också att de tar för sig att det är så viktigt. För att bara då kan man ju liksom, skapa en förändring också för sig själv. Det är ingen annan som kommer ge en, så ser jag det. Så det är någonting man får ta och jobba på själv. Jag och Nor var på väg hem till en kompis och hon är själv född i ett annat land men hennes man är född här i Sverige. Mm. Och då sa Nor, är han svensk? Då sa jag är lika mycket svensk som du. Mm. Och då var hon tvungen att få mena det i något annat. Mm. Och sa, är han vit? Ja, han är vit. Mm.
Så att oftast blir det ju att det svenska får göra till att stå för. Ja, man är ljus och blond och blå. Ja, alltså utseende för våra barn är väldigt viktigt. Att de identifierar liksom, de som är ljusa. Att man ser på ett visst sätt ut om man är svensk. Håller inte det på att försvinna undan för undan? Inte det biologiska. Jag tror att vi i Sverige har verkligen... Vår föreställning om svenskheten, återigen, den bygger väldigt starkt på utseendemässigt. Varför är det så svårt att bli svensk? Frågade sig journalisten Maciej Zaremba i en uppmärksammad artikelserie i Dagens Nyheter. Och han vet förstås hur ett sånt här möte skulle kunna uppfattas. Vad har du varorna? Det har faktiskt förändrats. Alltså, merparten av svenskarna skulle inte förneka Nyamko Sabuni rätten att vara just svensk, trots att hon inte ens är född i Sverige. Det är väl snarare att tvärtom att man tycker väl inte att Nyamko Sabuni är svensk just för att hon inte ser ut så svensk. Fast jag tycker att hon är. Men jag tänker på mer majoriteten av i Sverige uppfattar inte henne som svensk. Det tycker jag är något som man skulle undersöka i så fall, för jag är inte alls säker på att det är så. Jag tror att jag tror att just det begreppet håller på att förändra innebörd. Alltså, från etnicitet till tillhörighet, medborgarskap, identifikation med landet. Men du har ju skrivit själv om svenskheten som är ganska, ganska subtilt. Som svenskarna själva i regel inte är medvetna om vad det är för någonting. Som du ser kanske mera utifrån. Men det är då förväntningar på hur man ska bete sig. Ja? Alla nationer har sådana förväntningar. Det speciella med den svenska förväntningen är att många svenskar tror att det här är det enda vettiga sättet att bete sig. Inte att så här gör vi i Sverige, utan så här borde alla göra. Men du menar att svenskheten har en sorts normalitetskrav som inga andra har? Eller få andra. Alltså det som skiljer... den franska franskheten är fransk. Den svenska svenskheten, den är normal. Alltså, föreställningen om att vi är... Det kanske beror på att Sverige har varit det moderna landet. Världens modernaste land, men världens osäkraste folk. Det var Fredrik Lindströms tes i en uppmärksammad tv-serie. Om du tittar på den svenska identiteten så är det så att när det gäller sånt som vi tycker att vi är bra på, sånt som har med mätbara värden, rationalitet, förnuft, så att säga, sånt som sköts av myndigheter och olika expertinstanser, institut och sådana saker. Där har vi väldigt högt självförtroende kring svenskhet. Och där är också ordet svensk väldigt positivt laddat. Kring standard, säkerhet, demokrati, myndigheter, kontroller och såna här saker. Där är svensk jättepositivt laddat. Går du på det andra området där vi har sämre självförtroende, på mjuka, omätbara värden, mänskliga värden om vi säger så, där är det svenska självförtroendet väldigt, väldigt lågt. Där är istället osvenskt ett väldigt positivt ord, så att säga. Så det är en slags spegelvänd värld. Va? Det här bristande självförtroendet som du pratar om när det gäller svenskheten, är det ett problem om man säger för att få ihop den här nationen? Ja, det är det naturligtvis. Och framförallt så innebär det att vi är extremt dåliga förebilder. Så för en invandrare om man säger att komma hit och försöka komma in i det svenska, som att gå in i en våt filt? Extremt svårt. Många invandrare är med, och jag brukar säga det här, och det är naturligtvis lite skämtsamt tillspetsat, men invandrarna klagar på att det är svårt att komma i kontakt med svenskarna. Det är verkligen inte förvånande, eftersom svenskarna själva som är infödda här har enorma problem att komma i kontakt med svenskarna. Liksom. Så hur blir man en riktig svensk? Och hur blev man det en gång i tiden? För det där med svenskheten var ju inte riktigt självklart från början. Varer svenske, manar Gustav Vasa på sin tron i Nordiska museet i Stockholm. Lite så känns det med den nya nationaldagen. Ett slags uppmaning från högsta ort. Inte helt gräsrotsmässigt, om man säger så. Och självaste chefen för Gustav Vasa, chefen för Nordiska museet alltså, gillar inte riktigt sättet det har gått till på. Ja, det förstår jag egentligen inte uppriktigt sagt, därför att nationaldagen är väldigt speciell som helgdag i och med att det faktiskt är en dag som är påförd oss uppifrån. De sunda högtiderna och firandet, det kommer underifrån. Men också den svenska nationen, svenskheten som sådan,
är ju delvis en skapelse uppifrån. En berättelse om Sverige som formats av noga utvalda myter och symboler. Många av dem samlade på ett särskilt nationalmuseum. Det fanns naturligtvis en slags regionalism, regional. Men ingen nation? Alltså, nej, så. Nej. Så varför blir vi en nation plötsligt och hur går det till? Ja, det är nästan överallt i Europa och också i Sverige, väldigt tydligt i Sverige. En intellektuell elit som skapar bilden av nationen Sverige. Och det är den elit som vi känner från Götiska förbundet, Geijer, Tegnér och så vidare. Det är de som skapar bilden av Sverige som en nation. Och den innehåller en rad myter om vikingatiden, om stormaktstiden och så vidare. För uppe hänger midvinterblod till exempel. Ja. Det är ju en hedna bild egentligen. Hade det betydelse? Där Hednatiden dyrkades som en manlighetskultur. Så är tanken att vi ska göra om det där tricket igen. Återskapa nationen. Stärka den nationella identiteten och samhörigheten. Men i så fall, med vilka medel? När den gamla berättelsen så uppenbart inte fungerar eller räcker till. Eller i varje fall inte kan förena alla. Så det är kanske därför regeringen har börjat tala om att förstärka den gemensamma värdegrunden i Sverige. Och i regeringen särskilt integrations- och jämställdhetsministern Nyamko Sabuni som tagit initiativ till något slags dialog om den saken. Kan hon förstå alla de som gjort allt för att bli svenskar och ändå inte blir betraktade som det? Ja, fast jag talar ju inte om svenskheten, utan jag talar om ett antal värden som är viktiga att vi respekterar. De är universella, de är allmänmänskliga. Men vad är svenskheten då? Ja, jag har aldrig talat om svenskheten, jag vet inte vad svenskheten är. Vi behöver ingen svenskhet i Sverige. Ja, jag vet inte vad det är för något. Om du definierar den för mig så kanske jag kan ge svar på det. Men nationen Sverige, vad definieras den av då? Ja, det är gränser. Det är gränser, men vi har idag som svenskar delar vi inte kultur, vi delar inte historia, vi delar inte, ja, vi har ett gemensamt språk men vi talar olika språk. Vi delar inte religion. Och det är väl det som har varit, i Europa så har det varit det shit som har hållit samman olika nationaliteter. Och jag menar att vi behöver finna ett nytt shit. Och det shitet är de allmänmänskliga värden som man då ska respektera. För att det finns de som ifrågasätter de här värden. Många håller med om det. Vilka är det i Sverige då? Vi kan inte peka ut exakt vilka personer det är. Utan vi vet bara att det finns grupper av människor som inte respekterar dem. Så de ingår inte i nationen Sverige så länge de inte... Nej, men jag vet inte riktigt vad det är. Eftersom vi har talat om nationaldagen och det vi firar av det som är gemensamt. Fast jag talar inte om vem som ingår eller inte. Utan jag vet inte vad svenskheten är. Utan vad jag talar om är att det finns ett antal värden som jag som demokratiminister och minister ansvarig för mänskliga rättigheter tycker är viktiga. Vad är den svenska gemenskapen då? Det är det jag är ute efter. Hur skulle du vilja definiera den? Ja, jag vet inte ens om, nu sa jag den svenska gemenskapen, men de svenska värden skulle jag vilja säga som är de allmänmänskliga värden. Men, då är de ju inte svenska om de är allmänmänskliga. Ja, men kalla dem allmänmänskliga då. Men vad är det svenska i så fall i det hela då? De flesta har ju skrivit under FN-konventionens mänskliga rättigheter, men vi kan inte påstå att alla gör på det svenska sättet. Så är det vad det kokar ner till. Det är shit som ska hålla oss samman. Några allmänmänskliga principer, fast på det svenska sättet. Det vill säga på det sätt som svenskar kanske mer än andra tycker är det normala sättet. Och därför inte ser hur exotiskt det svenska sättet ibland kan te sig i andras ögon. Jag kan hoppa av här. Där har vi grejer. Fan, nu kommer de i horder folk här, så man får ju det som... Det är samtliga patruller i scenen. Tja, grabbar. Och hur gamla är ni? Hur gammal är du? 17? 17. Ja. Töm väskan och du med. Så tar du och sätter ner där på backen och tar ni ut all öl. Vi ställer allting här. Eller hur? Ändå. I kroppsbygg. Det är Valborgsmässoafton i Södertälje. Det är fortfarande tidigt på kvällen
och eldarna har ännu inte tänts. Men en annan svensk ritual har redan inletts. Oj, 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 vad är det här då? Här har vi ju. Oj, oj, oj. Tråkigt. Kan vi vara här då? Ja, ni är inte ensamma om att råka ut för det här, så att det är inget konstigt. Yep. Vi hämtar massor. Men vad gör ni här då? Vad gör vi? Vi gör så här. Tar den i kolla vilka. Hur gamla är de? 16. Vad är det i den? Hembränt eller? Det här är en klassisk svensk ritual, hälla ut spriten i vasken. Det här är sånt här som tar på folk när man ser. Förra året förverkade vi och förstörde 100 liter lite drygt. Rosé? Nej, det var lite moserande. Syrianska ungdomar, ja, de har väl börjat festa lite också, men Valborg känns mer som... Det är svenska ungdomar som går loss och dricker alkohol. Men vartefter folk, liksom andra, tredje, fjärde generationen, så det som blandas det upp, så att säga, så att även den syrianska populationen får svenska vanor vad gäller drickandet. Till samtliga patruller i enhet. Lars från polisen. Tjena. Ja. Hej. Det här är ju ingenting vi själva så gärna vill förknippa med det svenska. Vi fångar ju folk part efter här. Vi har ju hela bilen full med bärs just nu. Men som kanske av andra förknippas med det svenska. Jaha, en låda vitt. Mm-hmm. Så kanske inte så tokigt att ibland kunna se sig själv med andras ögon. Vi hittar ett ölgäng. Och kanske inte heller så tokigt att bokstavligen mötas. Ansikte mot ansikte. Eller åtminstone en villa mot villa. Kenan Yüksel bodde tidigare i ett etniskt och kulturellt segregerat miljonprogram, men flyttade nyligen hit i förhoppningen om att komma till ett mer blandat område. Ja, men det är ändå en helt annan miljö att ha en villa, ett hus där barnen kan leka fritt och gungas. De som är kvar, svenskarna, det är pensionärer, och det finns egentligen i mitt område ingen som har små barn i den åldern som mina barn är. Så att, flyttar de härifrån då? Ja, successivt. Närmaste villan här, de flyttade för ett halvt år sedan i princip. Och här ovanför flyttade de också för ett år sedan. Så att det här är helt nyinflyttande familjer. Och det är syrianska familjer, barnfamiljer. Mm. I samma ålder som jag ungefär. Så det blir ett syrianskt område? Ja, nu har det blivit. Mm. Inte när jag flyttade hit, då var det majoriteten var svenskar. Håller de här samhällena på att glida isär i Södertälje? Du har det syrianska, den stora gruppen, och så den gamla svenska. Tycker du att det, liksom, att det håller på att bli två samhällen? Alltså, min generation, vi som kom... i mitten av 70-talet, i slutet av 70-talet. Vi hade ju fortfarande kontakt med svenskarna, så vi växte ihop, alltså tillsammans. Vi gick i skolan tillsammans, vi umgicks med varandra. Men det ser jag att det håller på att försvinna allt mer. Men den unga generation som är uppvuxen i landet, alltså som är födda i landet, de har ju allt mer bara kontakt med varandra. Ta mina barn exempelvis. Mina äldsta döttrar, de är 17-18. Den ena, hon har ju bara kontakt med landsmän och vill nästan bara umgås med dem. Medan den andra, hon har bara kontakt med svenskar och umgås med dem. Så att det blir någon sorts ett ställningstagande. Så det är kanske det som är problemet. Att vi inte längre möts. Att vi allt mer väljer att leva bland dem vi redan känner. Och i det här fallet, att de gamla Södertäljeborna väljer att lämna stan. Ja, snart tror jag är ensam. Det är alltså många som flyttar ut nu, utav de som vi känner, de som är våra bekanta. Det är ju trevligt att besöka Trosa och Mariefred och sånt där, men det vore ju roligare om de stannade kvar i Södertälje och vi kunde gemensamt här bibehålla den situation vi har. Och vad säger folk när de flyttar då?
Ja, i sanningens namn så säger de det att vi kan inte bo kvar här i Södertälje. Vi vill inte ha våra barn i de här skolorna. Vi känner ingen trygghet. Vi är otrygga helt enkelt. Och ju mindre man möts, desto mindre vet man om varandra. Desto lättare blir det att generalisera om de andra. Om hur de andra egentligen är. Och vad de tycker om saker och ting. Deras kultur kan inte ta till sig det vackra i Södertälje. De kan inte se att det är vackert i Slussen och Kusos backe. Kan inte det? Nej, de kan inte det. De står och fiskar där och ser inte hur vackert det är. Tyvärr. Det som är bra med Sverige tycker jag, det är allemansrätten. Och det är det här vackra naturen, komma ut i skogen, fiska på de vackra stränderna. Så att det gillar jag. Så onekligen behöver vi mötas och få tillfällen att upptäcka varandra. För det är bara genom att upptäcka varandra och därmed i bästa fall upptäcka vår samhörighet med varandra som jag tror att vi kan förbli en nation och därmed i längden en demokrati. Bara så tror jag kan vi bli medvetna om hur mycket vi faktiskt har att fira tillsammans. Men tror du Södertälje kan, att man kan hitta något gemensamt då som alla kan vara stolta över här? I Södertälje? Ja. Ja, att vi kan leva som så många, men vi är uppe i 50 kanske nu, eller så heter. Och alla tycker det så lite bråk det här. Det finns väl inte någon annanstans i hela världen. Det är kanske det man ska säga. Så ja. Många och ändå så lite bråk. Precis. Kan vara det. Förmodligen. Som svensk så vet man inte vad det är man hyllar, därför att vi tar Sverige för givet. Det kanske egentligen det som skulle vara det allra intressantaste för svenskarna, om vi verkligen upplevde ett rejält hot. Det här är inte någonting självklart, det här är någonting våra förfäder har jobbat sig till, och det här är någonting som vi när som helst kan mista. Då tror jag att folk skulle få en gaffel i arslet och vilja ut och vifta lite med flaggan den 6 juni, det tror jag. Det intressanta med valborgsmässofirandet i centrala Södertälje är den massiva närvaron av stans nya invånare. Här samlas i alla fall, åtminstone för en kväll, den nya mångkulturella nation som nationaldemokraterna avskyr, men som är Sverige av idag. Och det är ju det som vi till sist måste kunna fira på nationaldagen. Att vi kan samlas där på torget, oavsett bakgrund, utan att vara rädda för varandra. Ja, inte bara det, utan att vi faktiskt också har något som förenar oss. Något som gör oss till en nation. En annan nation än den som en gång var. Men en nation som också den kommer att behöva sina gemensamma fester och högtider och mötesplatser. Ja, helt lätt kommer det inte att bli. Men ungefär så ska jag nog försöka avsluta mitt tal på nationaldagen den 6 juni i Södertälje. Du gamla, ett fint vad du lever för Södertälje och kåren. Du fria, du sköna.